HV tog tabelljumbon AIK mot Linköping i den sista omgången innan OS-uppehållet. Tre viktiga poäng stod på spel, men det ska sägas att Linköping har gått segrande ur samtliga möten lagen emellan denna säsong. Frågan var om AIK kunde förändra den statistiken. Vi börjar med första perioden där hemmalaget var det piggaste laget i inledningen. Och det hårda arbetet skulle leda till 1-0 genom Nilsson. Linköping spelade något passivt och nästan 16 minuter in i perioden så kom även 2-0 när Galvins slängde iväg ett skott som tar på kapten Johansson och in i mål. Handledsskott blir den här, den går i mål, den styrs in. Frågan är om den inte går via Magnus Johansson. Detta kunde inte Magnus Johansson låta passera. 18 minuter in i perioden så tog Magnus Johansson revansch på det här viset. Det skulle hända en hel del i andra perioden när AIK tog kommandot. Dennis Nordström överraskade Engstrand med det här skottet. Det där kom högst överraskande när Dennis Nordström gör 3-1 för AIK. Det var en uppförsbacke för Linköping och det skulle bli brantare när hemmalaget fick ett straffslag för den här situationen. Och straffslaget skulle ge AIK 4-1. Och här var det slutspelat för Engstrand och inkom istället Högberg. Linköping skulle replikera omgående. Almtorp sätter sin andra retur. Och det stod 4-2 inför tredje perioden. Och där var det Linköping som höll i takten och i spelet. I powerplay så kunde Hjalmarsson stå för en ny reducering. Bortalaget jagade kvittering och 16 minuter in i sista perioden så kom också 4-4. Ett snärtigt handledsskott så har han presenterat sig igen, Chad Kolarik, och det är 4-4 i matchen. Matchen var nu högst levande och frågan var om Linköping kunde vända det hela. Slutminuterna var spännande och gästerna skulle avsluta på ett storslaget vis. Ahlbrand trycker sig loss och sprätter in 4-5. Linköping hade vänt totalt och tog med sig tre viktiga poäng hem. Och så här sa matchvinnaren Ahlbrand om vändningen. Vad betyder en sån här vändning för Linköping? Ja, förhoppningsvis betyder det jättemycket. Jag vågar inte ta ut något förskott den här säsongen. Vi har gjort några bra matcher, sen har vi, som idag, spelar vi skit i halva matchen. Men det är otroligt skönt att få vända i alla fall.